har med oss nu 12 cyklister hit och tävlar i Norge. Och de är i åldrarna från 12 år upp till här elit. Och alla är medaljörer på svenska mästerskapen och är dominerande på hemmaplan i sin respektive klass. Så att det är ett fantastiskt gäng cyklister vi har med oss. Allt är bra med virida cyklar enligt mig. Jag får åka på mycket tävlingar runt om i världen och även testa på hur det känns att ha mekaniker och så med mig på tävlingar. Och jag får mycket fina saker från dem som gör det roligare att cykla.